Stor svartgris. Det var sjukt alltså. Det är så jävla mycket djur. Vad är så fint. Drevjakt, Blomröd, Carl Philip Dreyer. Som en dröm helt enkelt. Och magen är mätt av dov, entrecote, trippelfriterade pommes frites, Är det här klart nu då? Ja, det är klart. Det är klart. Och det är ingen sapilgroda? Nej. Fan vad gott! Eller hur? Ja! Men alltså, Nej. Ja, smakar som kyckling. Nej. Godare än kyckling. Det var fan gott. Ännu godare. Det var gott. Är det koriander på? Ja, lite. Det är ju det. Jag älskar koriander. Sticker på den här grodan. Kolla på det här. Ja, kolla här. Så får man bara... Man får liksom bara... Ja, gott, eller hur? Ja, alltså det är jättegott med koriander. Nej, men de här grodlåren är lite små bizarra till utseendet innan de är tillagade. Men det var fantastiskt gott. Nu sätter vi igång. Nu kommer hundarna snart. 360 här. I det här tornet har Danne enligt uppgift 72 grisar en gång. Så att, de har varit väldigt duktiga och röja upp lite skjutgator här och där. Så att prasslar det till, då får man liksom försöka gissa sig till liksom vilken gata man tror att de kan komma i. Idag jagar vi framförallt vildsvin. Det finns gott om vildsvin här. Men också räv är lovligt. Men bockarna ska enligt uppgift inte ha fällt sina horn nu. Så vi skjuter bock upp till spets. Ganska tidigt in i det här drevet så hörde jag det knakade ganska mycket. Bara 30 meter in här i björket. Men jag var ganska säker på att det var vildsvin som stod där inne. Och tryck liksom. Som sagt. Ja, det var en till ungefär. Jag har fått det. Vad var det jag sa? För det bara knaka utav helvete här inne när en av hundarna fick upp en bock. Har någon ropat på radion. Men det visade sig att det var en till hundförare som var inne och prasslade i skogen. Jag har hört en del på radion. Det är många som har uppsatt framförallt rådjur. Jag har sett svansen på en räv som typ vände i skogskanten och kutade tillbaka in i soten. Titta på grisen. Nej. Så precis som man ska göra när man ser gris. Fast han tvärnitar bara står still på. Japp.
Ja. Har du fått att jakten är bruten patronur ses vid stallet? Det kurrar i magen som vanligt. Så ja, vi får la se. Hysterisk mättnad. Nu är vi 250 meter från tornet där jag stod före lunch. Nu har vi liksom vänt på steken. Så det går drevet in från andra hållet så att säga. Jag hoppas att de får med sig lite grisar den här gången. Vi släpper mundarna. Nu upptag. Där, Roger. En bock. Det ser ut som en bock. Jag vet inte lunch. Se att det blir en bock lite. Sneaky bastard. Där snurrade runt den där. Ja. Tyckte jag såg hon på den där. Så jag vågade inte skjuta. De vill ju inte att vi skjuter över spets idag. Martin, din hund går i ett bockspår tror jag. Den gick vidare ner mot Stefan. Tätt. Svårt att komma in. Svårt att ta sig igenom hundarna. Nej, det här var ju ingen hit. Jag har inte gått något vidare idag varken för hundar, hundförare eller skyttar. Men hörni ni, ja vad ska man säga? Det här är inte mycket till jaktfilm. Vi gör så här. Vi jaktar vidare i det här avsnittet. Det blir mera. Det kommer mera. Sitt kvar! Ja, det kommer mera. Och då blir det riktig drevjakt. Alltså vi snackar mitt i Skåne. Hela Aimpoint, varenda mediapersonlighet i hela Europa som betyder någonting inom jakt är här. Och nu blir det dovhjort och vildsvins kalas. Nu kör vi. Det är ganska blött här i Skåne. Vi är på Berringe. Som ligger mitt i Skåne kan man väl säga. Fantastiskt gods, enorma arealer, ett otroligt fint jordbruk och jakten är to die for. De har en fantastisk dovhjortsstam. Lovligt är dovvilt obviously. En skavel på hela dagen är lovlig. En spets per pass. Vildsvin. Jägarmässigt hondjur upp till 80 kilo. Kronvilt. 5 stycken hindkalv totalt på hela dagen. En älgkalv. Och rävgrävling. Icke rådjur.
jävlar. Åh jävlar vilken fart den fick. Kom hit då. Du, den där ser ganska stor ut den här grisen. Det är medeläran som vi bjuder på sån här filmjakt kan jag säga. Det är otroligt generöst av Aimpoint. Nu måste man ju visa vad man går för och framförallt vad den där kan gå för. Acro C2 3,5 MOA. Enligt många den ultimata storleken på en rödpunkt för drevjakt. Och den ligger. Jag ser inte om det är en han eller... Vad är en han? Det är en galt. Nu är vi igång. Först kom en ensam hind. Stanna. Bara kollade på mig. Hon vände. Fick bredsidan. Tog skottet. Jag såg henne lägga sig där uppe. Och precis när jag ser henne lägga sig då hör jag hundföraren vråla där uppe. Och jag ställde upp den här galten. Vita hjortar är fredade och egentligen av en anledning. Det är för att de funkar som markörer när de inventerar viltstammen. För då kan man känna igen vilka olika grupper som springer på marken. I övrigt så finns det liksom inte direkt några sådana sentimentala skäl för det, utan eller estetiska, utan det är därför. Det är... Åh jävlar. Oj. Oj. Här erbjuds det på jaktfilm deluxe alltså. Hur stor? Över 80? Ja, det vet jag inte. Jag tyckte det såg ut som ett hondjur. Och kanske 180 kilo. Det är så jävla mycket djur. Vad är det som händer? Kommer en ensam liten rackare, men alldeles utmärkt för att äta. Jag tar skott på rörligt vilt som jag innan med tubkika eller tubsikte hade känt var rätt chansartade liksom. Nu är jag bombsäker på min sak och ja, viltet faller och drar åt helvete. Fan, skjuter han mig för någonting? Jag står och tittar på den nu. Det där är kallt. Där är en till. Kolla, höger. Där är nog en söka. 2 stycken. Jag tar den bakom. Jag tar där.
brutet. Nu bryter de jakten när jag har fullt med gris på mig. Men oj. Ja, är jakten bruten så är den. Men vilket pass. Herregud, jag har aldrig haft så mycket gris på mig i mitt liv. Helt otroligt alltså. Sjukt häftigt. Alltså jag är helt mållös. Jag vet inte vad jag ska säga, men euforin är total. Slutspurten är här. Missa inte att kolla in våra Black Week Deals på jaktjakt.se. Upp till 50% rabatt på optik, ljuddämpare, värmekikare och mycket mer. jaktjakt.se. Vilken päls alltså. Nu är ju de i full vinterskrud här alltså. Otroligt vilka fina djur det här är alltså. Wow. Här ligger den. Ibland tycker man liksom inte att de tecknar så här jättetydligt. Jag såg att den tecknade. Men sen såg jag också att den la sig här. Jag skymtade att den stod och svajade lite här inne. Wow. Vilka djur det här är alltså. Helt otroligt. Inga skadeskjutningar, inga eftersök. Nu ska vi samla ihop oss snabbt som attan för att köra såt nummer 2. Man vet att jaktmarken är stor när man åker Europaväg för att åka till nästa såt. Och då är man fortfarande kvar inne på marken. Ni hör kanske lastbilar och sånt. Vi står ganska nära en e-väg här. Men här är det lite längre håll. Så jag måste mäta lite avstånd här för att se. Kan det vara så att de kommer hitåt? Knappast då. Nej. Kom hit, här borta är vi. Lite oflytt här. Hundföraren kom här, stod och babblade i radion. Precis när han står där med sin hund, då kommer det dov springande med för kullen. Då fick hunden syn på dem och började dra efter och skälla. Förvisso in i såten, men ändå. Inte åt det här hållet. Här är jag, här. Nu säger de i radion att den här dovskaven, den enda vi får skjuta idag, ligger, och det är faktiskt vildmarken. Staffan, grattis Staffan, det var roligt för dig. Kul, jag skickar just en bild på den också. Jag och Staffan är de enda 2 svenskarna på den här jakten så att säga, förutom människorna från själva Aimpoint just. Det kom fler till mitt höger. Kom ett rådjur, en bock, som ju inte är lovlig, så jag stod och stirrade på den som en idiot, och så bara var det något som rörde sig högre ögonvrån. Då kom det en hind och en kalv springande och sköt ett skott, den stannade där. Jag tyckte det lät som den träffade, men den sprang som om att den inte träffade, och sen så sköt jag till, då var det boom, men då såg jag att benet hängde på den, och sen så fick den en till i sig helt enkelt. Och då stöp den. Understood, beat is over at Burringe, over and out. Bait is over at Burringe, säger de i radion. Och det betyder att såten är bruten. Vi gör patron ur. Nu ska vi ner och titta på den lilla kalven. Som sagt så sköt jag ju 3 skott mot den. Och jag hoppas inte att det är 3 hål i den, för då har jag överpresterat, skulle man kunna säga.
Jag vill ju inte att den skulle springa vidare på grund av att slippa eftersök och sånt där. Aningen långt fram kanske, men jag tar och lägger den här vid tornet bara så att viltpatrullen hittar den. Vad konstig Jompis bössa ser ut helt plötsligt. Ska han skjuta med hagel? Nej, det här är inte bara Aimpoint som håller det här eventet utan även Sauer. Så här har vi Sauer 404. Silence TI. TI står för titan och ska visa sen. Men det är ju ljudämpare hela vägen upp här. Pipan är väl ungefär dit och sen, precis som Rodale-dämparna. Titan innan mäte på den här. Och den här har jag provskjutit lite på skjutbanan häromdagen. Och den skjuter fan i mig spikrakt. Det skulle vara kul att testa. Rådjur. Där är 2 till där borta. Okej, ett ganska öppet pass. Här bakom har vi en liten slänt ner. Och jag tror att det kommer komma en del vilt ner från det här våta. Genom det här buskeriet och ut här. Så här gäller det att ha ögon i nacken och se vad det är som möjligtvis kan poppa ut här från buskagen. Lite läskigt med passgrannar där borta. Förvisso rätt långt bort och kommer viltet nära ska man skjuta rakt ner i marken. Det är blött och vått och väldigt mjukt i marken så att man behöver inte vara så orolig för rikoschongerna. Men jag misstänker att viltet kommer vilja passera mellan den här och den där holmen. Nu händer grejer. Vet vad det låter? Där. Går upp på tyskarna. Springer så. Fan också. Nej, den där fick springa vidare. Ingen bra läge. Gått fel håll ju. Ja, det verkar vara vilt även i tredje såten som heter. Oj, vad det skjuts. Och 4. Dömde hela skiten. Det kom 2 till. Okej, men... Ja, vad fan? Så, ja. Sen har kapparna... Och nu är jakten bruten. Då så. Det var det, mina kära vänner. Det blev ingenting skjutet i sista. Så jag fick inte visa er hur lite den här låter. Tyvärr. Men man kan inte få allt här i världen. Det har ju varit 2 väldigt roliga och viltfyllda såter nummer 1 och 2. Det är bara att bita ihop och köra vidare. Nu klättrar vi ner. Ja, vilka dagar. Det börjar ju lite med stolpe ut kan man säga hos Drejer, men där fick man upprättelse direkt när man kom hit till fina Böringe. Stort tack Carl Philip och tack snälla ni människor på Aimpoint för fantastiska dagar. Otroligt. Och vilken, alltså första såten idag, det var helt bananas. Jag har aldrig haft så mycket vildsvin på mig någonsin på någon jakt i hela mitt liv. Det var helt otroligt. Otroligt kul. Ja, och tack till er som kollar.
Ses snart igen. Skitjakt, sayonara, knäck och bräck och ja, allt det där. Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Vilterian. Jag är ute på älgjakt och vi har brutit för lunch. Jag ska bjuda de hungriga jägarna på en skogslunch. Det kommer bli en grillad vildsvinswrap med konfiterade vildsvinsbogar. Lite cheddar i libabröd med en kålsallad med sambal, lime och sesamfrön och en sojamajonnäs. Här har vi den asiatiska wrappen med grillad konfiterad vildsvinsbog, sojamajonnäs, en kålsallad med sambal och lime och lite koriander på toppen. Pass på!